Det var jättespännande med griset. Det var ännu mer spännande med hönor eller hur, Gibson? Rör jag lite nu om jag ska filma er. Ja, rör i hundarna. Duktiga hundarna! Ja! Jag tror han gillar honom. Varför skulle han inte gilla honom? Han är jättemysig. Halli hade inte blivit så glad i för sig. Halli hade inte blivit så glad. Nej. Hundarna! Ja, ni är så duktiga! Bra!